Hej och välkomna till Mjölby konstmuseum. Jag heter Anna-Karin och jag är konstpedagog här på museet. Idag ska vi kika i vår utställningshall med Halmstadgruppen. Det är vår permanenta utställning. Och permanent betyder ju att någonting är fast och likadant. Men i det här rummet är det egentligen mest Halmstadgruppen i stort som är fast. Vi visar nästan alltid Halmstadgruppen i det här rummet. Men det är inte likadant för vi har nästan 500 konstverk med Halmstadgruppen. Så vi byter ut dem lite då och då. Idag ska vi kika på den här affischen som Axel Olsson gjorde 1929. Men först ska jag berätta lite om vilka Halmstadgruppen var. Det var 6 stycken killar som alla föddes under slutet av 1800-talet eller början av 1900-talet. 5 av dem växte upp här i Halmstad eller runt omkring Halmstad. Och den 6:e växte upp utanför Örebro. De hette Erik Olsson och Axel Olsson. De var syskon. Och deras kusin Valdemar Lorentzon var också med. Sen var det Sven Jonsson och Esaias Thorén som växte upp i Halmstad. Och så Stellan Mörner som växte upp utanför Örebro. De här 6 killarna var väldigt intresserade av den moderna konsten. Och kom att framför allt bli ihågkomna för deras surrealistiska verk. Men idag ska vi inte kika på ett surrealistiskt verk. Utan vi ska faktiskt kika på den här affischen. Och det som är lite spännande med den är ju att det är just en affisch. För många konstnärer som var verksamma under början av 1900-talet, de kunde jobba extra med att göra affischer, alltså reklamaffischer. Ni vet, lite sådär som det vi ser i tidningar eller ute på gator på stora posterpelare eller kanske till och med reklam på tv. På den här tiden så handmålade man alla affischer. Det är väl ganska häftigt. Tänk vad lång tid det måste ha tagit att göra en affisch. Det fanns nog så många affischer då, tänker jag. Den här affischen är för en utställning som kallades för Halmstadutställningen. Och den hölls 1929. Och under tidiga 1900-talet så var det många städer som ville visa fram vad de hade för bra saker här på plats genom att hålla utställningen. Och i Halmstad ville man visa fram sin industri, alltså företag och sådär. Men man ville också visa fram hantverket och konsten. Och i konstdelen så var faktiskt alla Halmstadgruppens 6 medlemmar med och ställde ut. Och de gjorde ju som jag sa modern konst. Och i Halmstad så tyckte man kanske att det var lite svårt att förstå sig på. Kanske inte alltid helt bra konst. Så de mötte ganska mycket motstånd. Och därför bestämde de sig faktiskt för att bilda en grupp. För att liksom hålla varandra bakom ryggen lite. Om folk tyckte att det här var väl inget bra. Så kunde de liksom stå och stötta upp varandra. Så att man blev trygg och stark. Det är ju väldigt kul. Ser ni vad bilden föreställer? Är det någon av er som bor i Halmstad eller har varit i Halmstad så kanske ni har sett den? Det är ju en av våra största statyer. Den står på Stora Torg och den heter Europa och 20 och är gjord av Carl Milles. Och Carl Milles var ett stort namn inom skulptur i Sverige under början av 1900-talet. Och 1926 så uppfördes den här statyn på Stora Torg. Den föreställer en scen ur en grekisk mytologi eller en grekisk saga. Där Europa, som är den här människofiguren som står uppe på tjuren, blir bortrövad av en gud som heter Zeus. Och Zeus blev väldigt, väldigt kär i Europa och ville ha henne för sig själv. Så han förvandlade sig till en tjur, tog med henne, rövade bort henne kan man säga, och det är inte så himla bra. Det är inget bra sätt att få den man kärs uppmärksamhet, tänker jag. På sommaren,
när den här statyn är igång så att säga, då sprutar det vatten från de här figurerna som står runt omkring dem. De kallas för tritoner. Och de är som en slags sjöjungfru kan man nästan säga. Och här står de och sprutar vatten på sommaren. Men just nu när jag spelar in den här filmen så har den fontänen som det heter ännu inte satts igång. Så nu är det inget vatten. Men besöken i Halmstad på sommaren kan ni säkert plaska lite i fontänen. Den här affischen gjorde ju Axel för hand. Och om det är så att ni är nyfikna eller sugna på att testa och göra era egna affischer så kan ni kolla på vår handledningsvideo där vi kommer testa och göra affischer för saker som vi vill visa upp för världen och som vi tycker är spännande och bra. Så kika gärna in där och annars så hoppas jag att vi ses en annan dag. Ha det bra, hejdå!